Om du laddar upp en bild till din profil på It's Learning så kan dina lärare och kurskamrater se vem du är. Och dessutom kommer bilden att visas bredvid ditt namn i diskussioner, och det kan vara ganska bra. Men om du har en bild som är tagen med mobilen eller med en modern kamera så kan du ofta få felmeddelande från It's Learning att bilden är för stor, och då behöver du krympa den. Och om du inte har något program på din dator för att krympa bilder så är det väldigt enkelt och smidigt att göra det online i en online-tjänst som heter Pixlr. Och det här är en av mina favorittjänster online, för här behöver man inte registrera något konto, utan det är bara att gå till pixlr.com Express och så klicka på Browse för att ladda upp sin bild. Så jag tar och hittar en bild från mobilen här och så tar jag och laddar upp den. Eftersom bilder på It's Learning ska vara kvadratiska så är det ganska praktiskt att börja med att göra den kvadratisk, så slipper jag ladda upp en massa bokhylla och annat krafs. Och då klickar jag på Adjustment och Crop och sen väljer jag 1:1 för att tala om att jag vill ha en kvadrat. Och sen kan jag göra kvadraten så stor som jag vill ha den, så där tycker jag blir bra. Lite ditåt kanske, jag kan flytta runt den så den hamnar precis på det som jag vill ha på It's Learning. Kanske lite mindre till och med. Där. Och när jag är nöjd med min kvadrat så klickar jag på Apply, och det betyder tillämpa. Och nästa sak jag ska göra är att krympa bilden. Så då klickar jag där det står Resize. Fortfarande är jag på Adjustments och så väljer jag Resize. Och sen en bild som ska vara på It's Learning behöver inte vara större än 800x800. Så jag skriver 800 i den ena rutan, och i och med att Keep Proportions är valt här nere så kommer det att bli 800 i den andra. Och sen klickar på Apply. Det finns massor av andra verktyg som du ser, både på Adjustments, och sen hittar du fler grejer under Effects och Borders och Stickers och Type också. Så det här är en rolig webbtjänst att leka runt med. Men i det här fallet så är jag nöjd med bilden, och den kommer att funka utmärkt på It's Learning. Så då går jag upp där det står Save. Och nu är det två saker som är viktiga att hålla koll på. För det första behöver jag nu ge bilden ett nytt namn innan jag sparar hem den. För annars kommer jag ju att skriva över mitt original. Så jag tar och markerar här och så skriver jag ett nytt namn. Så. Och sen det andra som är viktiga, det är att hålla koll på den här siffran där det står hur stor bilden kommer att bli. Den får inte lov att vara över 320 kilobyte stor för att It's Learning ska ta emot den. Och skulle det stå en högre siffra här, men bara något högre, då kan du helt enkelt justera genom att dra i kvalitetsreglaget, så att du, och då kommer den här siffran att sänkas när du släpper reglaget. Men den här står på 115 och det kommer funka alldeles utmärkt. Så jag låter den stå kvar på kvaliteten 85, vilket är en utmärkt kvalitet. Och så klickar jag på Save och på Spara, så att jag sparar hem den till min dator. Och nu kan jag gå tillbaka in på It's Learning. Och inne på It's Learning så tar jag och väljer mitt namn. Och sen väljer jag Dina inställningar. Och sen väljer jag Ändra information. Och en liten bit ner här så klickar jag på Lägg till bild och bläddra. Och så letar jag upp den bild som jag nyss sparade. Och klickar på Öppna. Och på Spara. Och sen behöver jag gå allra längst ner på sidan och klicka på Spara för att ändringarna ska sparas. Och när jag nu ändå är inne på sidan med min kontoinformation så kan jag passa på att se över övriga fält också. Här kan jag skriva den e-postadress som jag vill använda med It's Learning. Och här har jag fel e-post, så att jag behöver skriva in rätt e-post, men jag gör inte det just nu. Och här nere kan jag fylla i de uppgifter om mig själv som jag vill att mina kurskamrater ska få tillgång till. Inga av de här uppgifterna är obligatoriska, utan du skriver det som du vill att dina kurskamrater ska få veta. Och gör du ändringar här nere så är det också viktigt att spara. Och om jag vill se hur min kontoinformation kommer att se ut för mina kurskamrater så klickar jag här. Och så ser jag exakt vad det är man kommer att kunna se av mig.